Får vi sätta den in. Ja, det är lugnt. Då får du klämma in. Kom man sätta den i studion med mig. Jag har en glipa här. Ja, plats fem stycken. Ja, 900. Du får ha en sån här biljetträck. Ja, de har ju det. Ja. Och du betalar den. Det är så sjukt. Det är ett häftigt par tycker jag, Robi och Tolito. En lojal grovjobbare som egentligen aldrig gör något spektakulärt. Och så får Tolito ta en fri roll. Ja. En Maradona-roll i argentinsk anda. Det här är så sjukt! Jag har sett han göra sådana här förut! Men på plats i Sundsvall, Gonzalo Rubio! Den finns ju inte. Nej. En äkta tromb. Ja, det är grym.